Hej dit, det kan jag spela in. Jag ska så pitcha ut liv på en bok på Bíblian. Kredit. Vi läser nekvar böcker jag kan leva. Särskilt och visst och vi tycker att det här sker på sannolikan att det är sannar. Och i boken så läser vi några gå visande Australia git eller visande git till det som att Australia och vi präkvar att det sannolikt har vi gör starkt av rönter och då kommer vi tycka att det sker satt. Och jag kan tyna så är det hela böcker lyssnar och folk har just starkt runt och kanske värnast ho. Kanske är det också på som vi manglar, långt vita så vi manglar och tror är det att avhållande att folk finna mer då innanför visent för att bli klagar. Av samma sätt så tycker vi att här vi läser Bibeln så kan vi testa att hon säger sannolikan. Vi kan läsa Bibeln och söka att hon säger hon att här är god Jesus hela anden flyter in i våra liv så bröjtes åkara inster eller bröjtas åkara inster och åkara troaner och önsning åkara ätbor och då kommer vi trycka att hon säger sannolikan att här vi sökes ting. Jag har sagt i min liv och i sökes önsning i livet till öronen som jag känner och så tycker vi att Bibeln är sonn. Men om för att detta är så vet jag god. Han som skattat har skrivit hessa bok och tror en örvis i en era böcker och inblåst av gode och tror vet jag sen som sin sannolikan. Så jag byter mitt liv på hessa bok som jag tycker vi ser alla sannolikan.